Lektion 1. Att fira insatser. Vi bör fokusera på att erkänna våra ansträngningar och ge oss själva beröm för de framsteg vi gör. Kunde inte hålla med mer. Vi bör fira även de små vinsterna på vägen. Exakt. Det är lätt att förbise hur långt vi har kommit när vi alltid jagar nästa mål. Sann. Att fira håller oss motiverade och påminner oss om våra prestationer. Vad är den senaste vinsten du är stolt över? Jag har äntligen avslutat ett projekt som jag har jobbat med i flera månader. Det känns fantastiskt att se det färdigt. Det är fantastiskt. Du borde unna dig något speciellt. Jag tror att jag kommer. Hur är det med dig? Några vinster att fira? Jag har varit konsekvent med mina träningspass i en månad nu. Det är ett litet steg, men det känns bra. Lektion 2. Gårdstävlingar. Det finns alltid konkurrens om det bästa av alla gårdsprodukter i året. Det är sant. Beroende på landsdel kan vinnarna variera. Tror du att dessa tävlingar hjälper jordbrukare att förbättra sina metoder? Absolut. Det uppmuntrar innovation och kvalitet inom jordbruket. Vad är din favoritdel med dessa evenemang? Jag älskar att se kreativiteten och det engagemang som ligger i varje produkt. Det är inspirerande hur mycket ansträngning som går åt till något vi ofta tar för givet. Exakt. Det är en påminnelse om att uppskatta det hårda arbetet bakom vår mat. Låt oss stödja lokala bönder och också fira deras prestationer. Lektion 3. Blandade recensioner. Jag läste en blandning av positiva och negativa recensioner om den nya restaurangen. Det är vanligt. Människor har olika smak och förväntningar. Jag kommer att ha allt detta i åtanke när jag bestämmer mig för om jag ska prova det. Vad stack ut för dig i recensionerna? Vissa berömde atmosfären, medan andra nämnde långsam service. Det är alltid en balans. Kanske ge det ett försök och bilda dig en egen uppfattning. Bra idé. Jag ska gå med ett öppet sinne och se hur det går. Låt mig veta vad du tycker. Jag är nyfiken på att höra din erfarenhet. Kommer att göra. Det är alltid kul att utforska nya platser. Lektion 4. Scenic Drive. Green Hills är ett vackert resmål. Härifrån är det 4 timmars bilresa, men de natursköna vyerna gör det värt det. Det låter fantastiskt. Vad är det bästa med körningen? Bergspassen och frodiga dalar är hisnande. Stoppar du någonstans på vägen? Det finns en liten stad med ett bra café halvvägs. Det är perfekt för en paus. Jag skulle gärna ta den resan någon dag. När är bästa tiden att åka? Vår eller försommar, när allt är grönt och blommar. Låt oss planera en roadtrip tillsammans. Det blir ett äventyr. Jag är med. Vi kommer att skapa oförglömliga minnen. Lektion 5. Aptitretande bakverk. Bakverken på det bageriet var aptitretande. Jag kan fortfarande smaka på dem. Jag kan tänka mig. Finns det något du önskar att de hade mer av? Kanske ett bredare utbud av glutenfria alternativ,
Men totalt sett var det perfekt. Det är bra att höra. Vilket var ditt favoritplagg? Mandelcroissanten var gudomlig. Jag skulle gå tillbaka bara för det. Jag måste prova nästa gång. Har de sittplatser eller är det bara avhämtning? De har en myshörna med några bord. Det är ett trevligt ställe att koppla av. Låter härligt. Låt oss snart hälsa på tillsammans. Absolut. Jag ser redan fram emot det. Lektion 6. Midnattsstjärnor. En gång var jag ute vid midnatt och stjärnorna verkade gnistra och dansa. Det låter magiskt. De såg verkligen ut som diamanter, eller hur? Ja, det var som att himlen satte upp en show bara för mig. Stjärnstirrar du ofta? Inte så mycket som jag skulle vilja, men det är något jag vill göra oftare. Du borde. Det är ett bra sätt att varva ner och känna sig ansluten till universum. Har du en favoritplats för stjärnskådning? Det finns en kulle utanför staden med minimal ljusförorening. Det är perfekt. Låt oss planera en kväll att gå tillsammans. Det kommer att bli oförglömligt. Lektion 7. Utmärkt service. Tack igen för din hjälp. Det är vårt nöje att hjälpa dig. Om det är något mer du behöver, låt mig veta. Jag uppskattar det. Ditt team har varit otroligt stöttande. Vi är här för att se till att du får den bästa möjliga upplevelsen. Det märks. Jag kommer definitivt att rekommendera dina tjänster till andra. Det betyder mycket för oss. Tveka inte att höra av dig när som helst. Tack igen. Du har gjort den här processen så mycket enklare. Det är vad vi är här för. Ta hand om er och ha en bra dag. Du också. Fortsätt med det fantastiska arbetet. Lektion 8. Kvällsplaner. Han kommer att hämta mig 17:30 på kvällen. Han har en fin röd bil. Det låter spännande. Vart är ni två på väg? Vi ska till en ny restaurang i centrum. Jag har hört bra saker om det. Det är perfekt. Vet du vad som finns på menyn? De är specialiserade på fusionsmat, så jag är nyfiken på att prova det. Det låter som en rolig kväll. Vad tänker du ha på dig? Jag funderar på något avslappnat men stiligt. Några förslag. En snygg blus med jeans och klackar skulle vara perfekt. Bra idé. Jag går med det. Tack för tipset. Lektion 9. Livlig marknad. God morgon. Den här marknaden är så livlig. Ja, här är det alltid fullt upp. Hur kan jag hjälpa dig idag? Jag letar efter färskvaror. Har du några rekommendationer? Jordgubbarna är i säsong och absolut läckra. Jag tar några. Hur är det med grönsaker? Tomater och gurkor är färska från lokala gårdar. Perfekt. Jag tar några av dem också. Tar du emot kortbetalningar? Ja, det gör vi.
Säg till om du behöver hjälp med att bära något. Tack. Den här marknaden är ett fantastiskt ställe att handla på. Lektion 10. Njut av en måltid. Maten levereras och du kan sedan ta med den till ett bord där du kan njuta av din måltid. Det är bekvämt. Har de en mängd olika alternativ? Ja, allt från sallader till rejäla förrätter. Vilken är din favoriträtt här? Den grillade laxen är fantastisk. Det är alltid tillagat till perfektion. Det måste jag prova. Finns det uteservering? Ja, det finns en uteplats med fantastisk utsikt över parken. Låter härligt. Låt oss ta ett bord utanför. Perfekt. Det här kommer att bli en fantastisk måltid. Lektion 11. Smartphone-lagring. Jag är oroad över lagringen av smarttelefonen. Räcker det för mina behov? Det beror på hur du använder det. Tar du många bilder eller laddar ner många appar? Jag tar många bilder och jag har några appar för arbete och underhållning. I så fall kanske du vill överväga en modell med mer lagringsutrymme eller använda molntjänster. Det är en bra idé. Hur mycket förvarning tycker du är tillräckligt? Minst 128 gigabyte om du är en stor användare. Du kan också överföra filer för att frigöra utrymme. Jag ska titta på det. Har du några rekommendationer för molnlagring? Google Drive och iCloud är båda pålitliga alternativ. De är lätta att använda och säkra. Tack för rådet. Jag ska kolla upp dem och se till att jag har tillräckligt med utrymme. Lektion 12. Skaffa erfarenhet. Jag planerar att få lite praktisk erfarenhet genom praktikplatser och nätverksevenemang. Det är en bra idé. Praktisk erfarenhet är ovärderlig för att bygga din karriär. Har du några tips för att hitta rätt möjligheter? Börja med att undersöka företag inom ditt område och nå ut till proffs på LinkedIn. Det är smart. Ska jag skräddarsy mitt CV för varje ansökan? Absolut. Lyft fram kompetenser och erfarenheter som matchar arbetsbeskrivningen. Jag ska ha det i åtanke. Nätverksevenemang verkar dock skrämmande. Det kan de vara, men de är ett bra sätt att skapa kontakter. Var bara dig själv och ställ frågor. Tack för uppmuntran. Jag är glad att ta detta steg framåt. Lektion 13. Självförbättring. Självförbättring är en resa, och jag är stolt över hur långt jag har kommit. Nåväl, här kommer fler prestationer och tillväxt i framtiden. Skål för det. Vad är ett nyligen mål du har uppnått? Jag har varit konsekvent med min morgonrutin, och det har gjort stor skillnad. Det är fantastiskt. Små förändringar kan leda till stora resultat över tid. Exakt. Vad är nästa på din självförbättringslista? Jag vill förbättra min förmåga att tala inför publik. Det är något jag alltid har kämpat med. Det är ett jättebra mål. Övning och feedback är nyckeln. Du har det här. Tack för stödet.
Låt oss fortsätta att driva varandra att växa. Lektion 14. Universitet i British Columbia. Provinsen som de tillhör i British Columbia har 4 offentligt finansierade universitet. Det är intressant. Vet du vilka som är mest populära? University of British Columbia och Simon Fraser University är välkända. Vilka program är de kända för? UBC är starkt inom forskning och vetenskap, medan SFU är känt för affärer och teknik. Det är bra att veta. Finns det några mindre universitet värda att överväga? Ja, University of Victoria och Thompson Rivers University är också bra alternativ. Det är otroligt hur många val det finns. Utbildning är så tillgängligt här. Absolut. Det är ett bra ställe att ägna sig åt högre utbildning. Lektion 15. Hantera svåra klienter. Har du någonsin hanterat en svår klient? Ja, det kan vara utmanande, men det handlar om att hålla sig lugn och hitta lösningar. Vad är ditt förhållningssätt när det blir spänt? Jag lyssnar noga på deras oro och försöker ta itu med den professionellt. Det är smart. Har du någonsin involverat en chef eller TIA-medlem? Om det ligger utanför min räckvidd kommer jag att eskalera det, men jag försöker alltid lösa det först. Det är en tuff balans, men det låter som att du hanterar det bra. Allt är en del av jobbet. Varje utmaning är en möjlighet att lära sig. Tack för rådet. Jag kommer att ha det i åtanke för framtida situationer. Lektion 16. Organisera babykläder. Jag måste organisera babykläderna och fylla på med blöjor. Det är en stor uppgift. Har du ett system för att organisera? Jag funderar på att sortera efter storlek och säsong. Några tips. Använd märkta papperskorgar eller lådor för att hålla allt organiserat och lätt att hitta. Det är en bra idé. Hur är det med blöjor? Hur många ska jag fylla på? Det beror på hur ofta du tvättar, men att ha en veckas lager är en bra början. Jag ska göra en lista och bocka av vad jag behöver. Tack för hjälpen. Inga problem. Säg till om du behöver hjälp med att ställa in saker. Jag uppskattar det. Det kommer att bli så mycket lättare med en plan. Lektion 17. Utforska forntida ruiner. Jag skulle älska att utforska antika ruiner och lära mig om deras historia. Det är en bra idé. Låt oss börja planera en resa för att få det att hända. Har du några resmål i åtanke? Grekland eller Peru skulle vara fantastiskt. Båda har otroliga historiska platser. Jag har alltid velat se Machu Picchu. Det är ett drömresmål. Samma här. Låt oss undersöka den bästa tiden att besöka och börja spara. Det här kommer att bli ett oförglömligt äventyr. Absolut. Historia och resor, vad kan vara bättre? Låt oss prioritera det. Jag kan inte vänta med att utforska med dig. Lektion 18. En tröttsam dag. Jag tillbringade hela dagen med att gå runt och i slutet av dagen var jag väldigt trött.
Det låter utmattande. Njöt du åtminstone av sevärdheterna? Det gjorde jag. Staden är vacker, men mina fötter får betala priset nu. Du bör vila och kanske blötlägga fötterna i varmt vatten. Det är en bra idé. Har du några andra tips för att återhämta dig efter en lång dag? Att stretcha och hålla sig hydrerad hjälper mycket. Och glöm inte att höja fötterna. Jag ska prova det. Tack för rådet. Inga problem. Säg till om du behöver något mer. Jag uppskattar det. Imorgon blir det säkert en avkopplande dag. Lektion 19. Personlig tillväxt. Att anta nya utmaningar kan vara tufft, men det hjälper oss också att växa som individer. Absolut. Det driver oss ut ur våra komfortzoner och bygger motståndskraft. Har du några exempel på hur du har växt från en utmaning? Att tala inför publik skrämde mig tidigare, men nu tycker jag faktiskt om det. Det är inspirerande. Det är otroligt hur mycket vi kan uppnå när vi pressar oss själva. Exakt. Vilken utmaning arbetar du med just nu? Jag lär mig ett nytt språk. Det är svårt, men jag gör framsteg. Det är fantastiskt. Fortsätt så ser du resultatet. Tack för uppmuntran. Låt oss fortsätta växa tillsammans. Lektion 20. Hitta postkontoret. Det är bara 2 kvarter bort. Postkontoret kommer att vara på vänster sida. Tack. Vet du om de erbjuder förpackningstjänster? Ja, det gör det. De har lådor, tejp och allt du behöver. Det är bekvämt. Vad är deras öppettider? De har öppet till 18:00 på vardagar och till 14:00 på lördagar. Perfekt. Jag går över nu. Finns det parkering i närheten? Det finns en liten tomt bakom byggnaden, men den fylls snabbt upp. Jag ska ha det i åtanke. Tack för vägbeskrivningen. Inga problem. Säg till om du behöver hjälp med något annat. Lektion 21. Casual outfit. Jag brukar välja ett par jeansshorts och en vanlig t-shirt när det är varmt ute. Det är en klassisk sommarlook. Tillbehör du eller håller du det enkelt? Jag håller enkelt med sneakers och kanske en keps om det är soligt. Komfort är nyckeln, särskilt i värmen. Har du något favoritmärke för t-shirt? Jag gillar basmärken som är prisvärda och hållbara. Hur är det med dig? Jag föredrar lätta tyger som andas bra, som bomull eller linne. Det är smart. Jag borde prova dessa material också. Låt oss gå och handla någon gång. Vi kan hitta några fina sommarplagg. Låter som en plan. Jag är alltid redo för en bra affär. Lektion 22. Främja kreativitet. Det främjar också kreativitet och uppmuntrar olika perspektiv. Det är så viktigt, särskilt i en lagmiljö. Exakt. När alla känner sig fria att dela idéer är resultaten fantastiska. Har du någon teknik för att främja kreativitet i en grupp?
Brainstormning och öppna diskussioner fungerar bra. Ingen idé är för liten. Jag älskar det förhållningssättet. Det skapar ett säkert utrymme för innovation. Hur är det med dig? Hur uppmuntrar du kreativitet i ditt arbete? Jag försöker föregå med gott exempel och vara öppen för nya idéer, även om de verkar okonventionella. Det är inspirerande. Låt oss fortsätta driva på för kreativitet i allt vi gör. Lektion 23. Kvalitet framför kvantitet. Sann. Kvalitet framför kvantitet när det kommer till influencerpartnerskap. Absolut. Det är bättre att arbeta med ett fåtal som ansluter sig till ett varumärke än många som inte gör det. Tror du att mikroinfluencers är mer effektiva än stora namn? Ibland, ja. De har ofta mer engagerade och lojala följare. Det är vettigt. Autenticitet är nyckeln i marknadsföring i dessa dagar. Exakt. Människor kan se när partnerskap känns påtvingat. Låt oss fokusera på att bygga meningsfulla samarbeten som resonerar med vår publik. Överens om. Det är en smartare långsiktig strategi. Tack för insikten. Jag kommer att ha det i åtanke för framtida kampanjer. Lektion 24. Kvällsrutiner. Har du några kvällsrutiner som hjälper dig varva ner? Absolut. Jag ser till att koppla av från skärmar och läsa en bok eller meditera. Det låter avkopplande. Hur lång tid lägger du på din rutin? Ungefär 1 timme. Det hjälper mig att gå från arbetsläge till avkoppling. Det borde jag försöka. Det slutar oftast med att jag rullar på min telefon fram till läggdags. Det är en vanlig vana, men att bryta den kan göra stor skillnad. Vad mer gör du för att förbereda dig för en god natts sömn? Jag dricker örte och håller mitt rum svalt och mörkt. Jag ska ge dem ett försök. Tack för tipsen. Lektion 25. Förvandla drömmar till verklighet. Vi kan göra dessa drömmar till verklighet tillsammans. Det skulle vara otroligt. Låt oss fortsätta driva framåt och stötta varandra. Vad är det första steget vi bör ta? Att sätta upp tydliga mål och skapa en tidslinje skulle vara en bra början. Jag gillar det. Låt oss dela upp det i hanterbara steg. Exakt. Små vinster kommer att hålla oss motiverade på vägen. Det här kommer att bli en spännande resa. Jag är glad att vi gör det tillsammans. Jag också. Låt oss få det att hända och fira varje milstolpe. Överens om. Här ska vi förvandla våra drömmar till verklighet. Lektion 26. Snackider. Det är jättebra. Vilken typ av snacks tänker du få? Jag lutar åt hälsosamma alternativ som nötter, frukt och kanske lite mörk choklad. Det låter perfekt. Har du något favoritmärke för snacks? Jag gillar märken som använder naturliga ingredienser och minimal bearbetning. Samma här. Jag ska ta några granolastänger och kanske lite popcorn också. Popcorn är ett utmärkt val. Det är lätt och tillfredsställande.
Ska vi få en blandning av sött och salt? Definitivt. Variation är nyckeln till mellanmål. Låt oss göra en lista och plocka upp allt vi behöver. Lektion 27. Nationell suveränitet. Det är angenämt att betrakta offret eller sammanslagning av nationell suveränitet som det gradvisa antagandet av alla nationer. Det är en komplex idé. Tror du att det är möjligt i dagens värld? Det skulle kräva mycket förtroende och samarbete, men det är ett intressant koncept. Sann. Globala utmaningar som klimatförändringar kan få nationer att arbeta mer tillsammans. Exakt. Delade mål skulle kunna leda till delad suveränitet på vissa områden. Det är ett stort skifte, men historien visar att förändring är möjlig över tid. Låt oss hoppas på en framtid där samarbete väger tyngre än konkurrens. Överens om. Det är en vision värd att sträva efter. Tack för den genomtänkta diskussionen. Det har gett mig mycket att tänka på. Lektion 28. Planera en resa. Det är korrekt. När planerar du att åka på din resa? Jag är flexibel med datum. Kanske om 1 månad eller 2, beroende på arbete. Det är en bra tid att resa. Vädret ska vara fint. Har du några rekommendationer på platser att besöka? Om du gillar naturen är bergen fantastiska den här tiden på året. Det låter perfekt. Jag ska börja undersöka boenden och aktiviteter. Säg till om du behöver hjälp med att planera. Jag delar gärna med mig av några tips. Tack. Jag kommer att hålla dig uppdaterad när jag slutför detaljerna. Kan inte vänta med att höra allt om ditt äventyr. Lektion 29. Radioformat. Vissa radiokanaler har ett pratformat där lyssnarna kan ringa in och dela sina åsikter. Det är ett bra sätt att engagera publiken och skapa en känsla av gemenskap. Föredrar du talradio eller musikstationer? Det beror på mitt humör. Talkradio är bra för att lära sig, men musik är perfekt för att koppla av. Sann. Jag gillar hur pratradio täcker ett brett spektrum av ämnen, från nyheter till underhållning. Det är ett bra sätt att hålla sig informerad och höra olika perspektiv. Låt oss ställa in en talkshow någon gång. Det kan vara intressant. Låter bra. Jag är alltid sugen på att testa något nytt. Jag också. Låt oss göra det till en dejt. Lektion 30. Röjning av land. Deras mark ockuperade området, men marken behövde rensas från träd och stubbar innan den kunde användas. Det måste ha varit mycket hårt arbete. Vet du hur de gjorde det? De använde sannolikt yxor, sågar och till och med djur för att hjälpa till med de tunga lyften. Det är fantastiskt hur mycket ansträngning som lagts ner på att förbereda mark för jordbruk eller byggnad. Sann. Det är en påminnelse om hur mycket vi tar moderna verktyg för givet. Tror du att de stött på några utmaningar under processen? Definitivt. Vädret, djurlivet och det rena fysiska arbetet skulle ha varit tufft. Det är inspirerande att tänka på deras beslutsamhet och motståndskraft. Låt oss uppskatta historien och ansträngningen bakom marken vi använder idag.
Lektion 31. Idrottskontrovers. Har du hört talas om kontroversen som pålar genom det kanadensiska idrottsetablissemanget? Ja, det har varit alla nyheter. Olika regeringsmedlemmar och idrottsbyråkratin är involverade. Det är förvånande hur stor inverkan detta har på idrottsgemenskapen. Absolut. Det väcker viktiga frågor om transparens och ansvarsskyldighet. Jag hoppas att detta leder till positiva förändringar i hur idrottsorganisationer sköts. Jag också. Det är en chans att ta itu med problem som har förbisetts för länge. Det är också en påminnelse om hur stort inflytande idrott har på samhället. Sann. Idrott kan föra människor samman, men de speglar också bredare samhällsutmaningar. Låt oss hoppas att denna situation leder till meningsfulla framsteg. Lektion 32. Kyoto-äventyr. Jag åkte också till Kyoto och besökte de vackra templen och trädgårdarna. Det var hisnande. Kyoto är magiskt. Vilket tempel var din favorit? Jag älskade Shinkakuji, den gyllene paviljongen. Reflektionen över vattnet var fantastisk. Det är en klassiker. Fick du chansen att besöka bambuskogen i Arashiyama? Ja, det var så lugnt. Att gå igenom den höga bambu kändes som att kliva in i en annan värld. Kyoto har en så unik blandning av historia och natur. Det är en av mina favoritplatser. Min också. Jag njöt också av teceremonierna och att prova traditionell matcha. Dessa upplevelser fångar verkligen essensen av japansk kultur. Jag kan inte vänta med att gå tillbaka och utforska ännu mer. Lektion 33. Kreativ avkoppling. Att måla har blivit ett bra sätt för mig att slappna av och uttrycka mig. Det är imponerande. Hur länge har du målat? Jag började för ungefär 1 år sedan och det har varit en så givande hobby. Det är fantastiskt. Föredrar du att arbeta med oljor, akvareller eller akryl? Jag har experimenterat med akryl på sistone. De är så mångsidiga och torkar snabbt. Akryl är bra för både nybörjare och proffs. Har du testat några specifika stilar? Jag har utforskat abstrakt konst. Det är befriande att låta min fantasi styra borsten. Abstrakt konst är ett så kraftfullt sätt att förmedla känslor. Fortsätt utforska och njut av det. Tack. Det har blivit en speciell del av mitt liv. Lektion 34. Inspirationskällor. Var brukar du hitta inspiration till projekt? Jag hämtar inspiration från naturen och konsten. Det är ett bra tillvägagångssätt. Naturen är så uppfriskande. Ja, det väcker kreativitet på oväntade sätt. Jag letar ofta efter idéer på nätet också. Internet är fullt av resurser. Vilken är din favoritplattform för inspiration? Jag älskar Instagram för visuella idéer. Det borde jag utforska mer.